JCC är ett hotell som ligger i centrala Göteborg. Ett väldigt coolt hotell, modernt hotell. Ett Miami-inspirerat hotell med restauranger, en poolklubb såklart. Du kommer till våran poolklubb, du möts av ett härligt välkomnande, ett glas i handen, säger skål, nu kör vi. Spat på JCC skiljer sig ganska mycket från det traditionella spat. Det är mer av en poolklubb med skön musik och skön känsla. Ett ställe att koppla av och njuta. Man har en poolklubb med bar, en öppen eld, härliga liggsängar och en fantastiskt fin pool med underbar utsikt. Vi har levererat stålbassänger, vattenrening till dem, en ångbastu. Det är en nybyggd poolklubb och vi gick från 0 till 100 över en natt. Och där har vi ju en varje process varit med oss och bistått oss med alla våra frågor och hjälp när vi har behövt det. Den höga beläggningen som man ofta har på ett spa är ju alltid en utmaning. Det är väldigt hög belastning på poolerna. Det ställer extra höga krav på vattenreningen såklart. Så därför är det väldigt viktigt att man har koll på sina värden. Vi har ett användarvänligt styrsystem som vi kallar Icon. Där man kan se mätvärden och parametrar och följa dem över tid. Det övervakas kontinuerligt och skulle det gå något larm så har vi ju remote-uppkoppling och notifiering på det. Så om vi skulle få låga nivåer på någonting så får vi larm om det. Energibesparing vad det gäller spadriften där, det ser man ju till att återanvända allting som vi tar upp. Så när vi blöder av vatten så använder vi det för att backspola våra filter. Och när vi gör det då tar vi det genom värmeväxlare så vi tar vara på värme. Så effektivisering och miljö tänker vi mycket på. Hela JCC är ju en upplevelse från att du kliver in genom entrén på markplan. Så tar du hissen upp och går in på Pachanga-klubben och får en känsla av Miami. För oss på Otium och EnviroProcess är det ju otroligt häftigt att vara med på ett sånt här projekt. Det är ett spa eller en poolklubb som man pratar om i hela Spa-Sverige.